Vi har ju kört mest V8 på det här åkeriet som vi jobbat nu, och nu har vi då fått prova en lite mindre motor och lättare, och det har ju funkat väldigt, väldigt bra. Ja, sen handlar det mycket idag om att du ska få lasta mycket på bilarna. Allting är i ton i stort sett. Så därför är det viktigt att bilarna är lätta för att få upp lastvolymerna istället för att kunna tjäna mer pengar. Fältprov är ju för att vi ska kunna ta våra utvecklade fordon att prova i riktig kunddrift innan vi släpper ut dem på marknaden. Här uppe i norra Sverige är det ju framförallt väldigt kallt. Det kan sträcka sig ner till minus 35 grader. Och vid de temperaturerna blir ju till och med stål väldigt skört. Och då ser vi att saker kan gå sönder som annars aldrig kommer gå sönder. Den andra utmaningen här, det är tunga last och mycket backar upp och ner. Så en motor med det här lägre effektuttaget får ju jobba väldigt hårt. Och det är ju det vi är ute efter, att pressa grejerna till sitt absoluta maximum. Jobbet som anläggningsförare är ju rätt stressigt många gånger. Så därför är det viktigt att förarmiljön är bra också. Så det är, för oftast går det fort och då, det är stressigt och det är full fart. Så att det är en viktig grej att förarmiljön är bra. Ja, säkerheten med det här fordonet är ju att du är bland där det är mycket folk som är runt omkring och jobbar. Man ska in och tippa grus, de står och krattar grus och de gör allt möjligt. Så att där har ju Scania lyckats få smalare stolpar och fått ner instrumentbrädan, så det har ju betydligt bättre sikt. Ja, du har ju den elektriskt styrbara stödaxeln som då gör att det går ju lättare, han svänger fortare, då kortare vändradie på bilen, och sen så går han ju lättare hydrauliken alltihop jämfört med de äldre. Så det är ju också en grej som är viktigt.